Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag så öppnar vi alla tre adventskalendrarna ifrån Nordic Feel. Och de har som sagt tre stycken adventskalendrar i år. Och det här är den mellersta som heter The Pink Calendar. Och den är den här jättesöta rosa adventskalendern. Den här kostar 999 kronor och har ett värde på hela 3700 kronor. Nordic Feels adventskalender har verkligen varit upp och ner genom åren. Och jag har så höga förväntningar i år. De gjorde ett jättestort förbättringsarbete förra året. Jag hoppas att de gör ett minst lika bra förbättringsarbete till i år. De har alltså två kalendrar till. En som heter Mellan The Grey Calendar och en som är stor The Black Calendar. Woo! Och jag har fått de här ifrån Nordic Feel. De har inte släppts än, de släppte den 29. Jag uppdaterar givetvis med reklamlänkar redan för så fort det går. Och jag tävlar ut den största av dessa tre, för jag har fått en extra utav den svarta att tävla ut. Men det gör jag i den videon. Nu tänker jag att vi hoppar i. Här står det alltså The Pink Calendar, för jag har fått en liten slip med lite information. Nu är tiden inne för att ladda upp julstämningen med den här fantastiska rosa julkalendern. Full av härliga makeup-produkter, must have skönhetstillbehör, hudvård, doft och hårvård. Onekligen en mix. Jag gillar ju personligen verkligen det här necessärandet som vi har pratat om 10 miljoner gånger. Och de har ju då de här små pungarna på insidan. Så I am excited. Det känns som att ni är, får jag putta bak er lite, blir ni ledsna då? Jag ska se här om jag kan. Wow, så ni ser lite mer. Så ni ser kalendern framförallt. Den kommer alltså så här. Fullsmockad med saker i. Jag hoppas att ni är taggade. Tack snälla Nordic Feel för att jag fick ta del av adventskalendrarna innan de släpptes. Och om ni inte varit här innan, hej hej, jag heter Margareta. Så här års så pratar jag om extremt mycket adventskalendrar. Jag hittar de bästa av de bästa åt er. Och resten av året så gör jag givetvis skönhetscontent. Jag gör också vloggar och mycket annat. Så jag tycker definitivt att du ska trycka på prenumerationsknappen om du inte redan gör det. Nu gör vi upp. Och om du följer mig, tryck på gilla-knappen. Nu ska vi se här då. 16, 17, de här var inte i ordning kan jag säga. 24 ligger här. 23. Oj, oj, oj. 20. Jag får tydligen sortera ut de här helt. Oh my god, jag får lite spoilers när jag ser dem så här, eller jag känner på dem så här. Det känns inte alls bra. Oj, oj, oj. Det här blir inte lätt att hitta. Här är 21, jag trodde att det var 21. Eller 2 möjligtvis. 19. Nu har jag hittat alla de lättaste. Eller vad heter det? De lättaste. De är 8, 18. Nu har jag verkligen hittat alla förutom de jag ska hitta. 8, 7. Hallå? Vad är nummer 1? Gud, hela mitt bord här nu är fullt av grejer. Och nu undrar jag vad som låter utanför, så är det Fredrik och Harley som för ett jädrans liv. Min familj alltså. Det är standarden ändå. Men gud, 12! Vad ska jag göra med nummer 12 hörni? 3 och 4. Och 6, här är 1. Okej, ettan ligger längst ner. Inte supersmart packat utav Nordic Feel om jag ska vara helt brutalt ärlig. Det är någonting här som doftar så vansinnigt gott, jag undrar vad det var. Låt oss börja med lucka nummer 1 i adventskalendern ifrån Youthy, eller Nordic Feel. Youthy är ju deras liksom huvudbolag. Oj, det här har jag inte sett i någon kalender innan. I första lådan så är det från Real Techniques, som är ett borstmärke. Det här är deras Real Techniques 2-in-1 brush. Och det är en foundation sida och en concealer sida skulle jag säga att det är. Jag gillar verkligen Real Techniques penslar, det är inte mina absoluta favoriter, men de är absolut bra. Det var ju en väldigt rolig grej att få i första luckan. Vi fortsätter att gräva här efter nummer 2. Den är stora. De har verkligen stora saker i de här. Och det jag förstår att det måste ha varit tufft för dem att försöka få i dem i den här kalendern. Ja du, nu ska jag se vad som är i lucka nummer 2. Oh, gud, Hello Cosmetics. Nej. Nej. Va? Det här är Hello Cosmetics fransbyare och den bästa puderpuffen i hela universum. Och det här är alltså Hello Cosmetics puderpuff. Och wow, alltså så kul att få dem. Det här brukar vara en lucka. Några år har vi fått otroligt många av puderpuffen. Och den är så himla bra, så jag blir alltid glad över den. Ni vet att jag avgudar Hello Cosmetics.
Och franspyren är riktigt, riktigt bra. Vass lucka, hörni. Riktigt vass lucka. Det här känns ju jävligt lovande för den här kalendern, ska jag säga. Lucka nummer 3. Och den här är också så fin, jag kan säga det också. Den här lilla necessären som tar ett litet mesh-tyg och lite sånt inuti. Jag vet inte, jag har verkligen blivit kär i necessärkalendrarna. Jag tycker att det här är det bästa typen av koncept typ, när det är en liten påse i det. I nästa så har vi en liten deodorant ifrån inget mindre än Nivea. Det är deras Derma Dry Control Maximum och det är deras new Derma Dry Technology. Och det är ju alltså en... ja, det är en deodorant ifrån Nivea, vad mer ska jag säga. Om ni undrar varför jag blir lite distraherad så är det för att det är tydligen ett jävla liv här utanför. Förstår de inte att vi är i sändning, det är inte läge att smälla i dörrar. Det vet de, men det skiter de i. I lucka nummer 6, nej, 4, förlåt, jag läste nummer 6 där i. Det är nummer 4 nu. Där har vi någonting som verkligen matchar min look idag. Det här är Isadoras Wonder Nail Polish i färgen Scarlet Rouge. Och det är nästan en lite rosatonad röd. Den är nästan lite fuchsia-aktig. Men en jättefin färg. Älskar den här. Och de här Isadora nagellacken är så himla bra verkligen. Om ni undrar vad jag har för läppstift idag så har jag för övrigt NARS Feel My Fire. Men de här är så bra. Den här färgen är just det. Feel My Fire. Jättefin färg. Det här båda jävligt gott, hörni. Den här kalendern, den här är 13, den behöver vi inte än. 15 och 6 är här. Då undrar jag, femman har jag redan lagt ur eller? Det har jag, jag har ju lagt ur de flesta. Lucka nummer 5. What is it? I don't know what it is. Ah, ifrån Schwarzkopf. Ni blir alltid här på mig och jag uttalar det, men jag kan inte bättre. Sluta bråka på mig. Det här är Bonacure Repair Rescue Treatment for Damaged Hair. Och det är alltså en ja men det är just en hårtreatment för torrt och skadat hår. Jag gillar generellt Schwarzkopf otroligt mycket. Så det är roligt tycker jag. Lucka nummer 6. Här är det ju en sheetmask av något slag, för det är ju bara, den är ju paper thin liksom. I just wonder what it is. Ah, vi har en från Tony Moly har vi deras Hemp Mask Sheet. Och den här är faktiskt jättebra. Jag tror jag ska göra så här, det är lite fullt på bordet redan. Jag får nog slänga iväg de här små pungarna på marken. Cause they are, it's very trångt på det här bordet redan. Hemp Sheet Mask, de här är faktiskt helt otroligt bra. Väldigt lugnande och återfuktande på huden. Jag gillar sheet maskar, använder det mycket. So I'm happy. Lucka nummer 7. Så so excited. What is it? I don't know. Hallå. I lucka nummer 7 så har vi ytterligare en produkt ifrån den här Bonacure-serien. Undrar varför de här inte ligger i samma. Det blir lite så här. Fick vi inte precis den här? Okej, okay, det här är som en hårmask, den första. Man har den alltså i duschen. Den andra är som en leave-in behandling. Personligen hade jag gillat att de här hade kommit i två, alltså i samma. Just för att det blir lite så underwhelming. Man bara öppnade inte precis en sån här. Och så blir det samma igen. Men ändå kul. Jag gillar hela Bonacure-serien. Så det låter bra. 8. Ooh, den här har vi fått i en annan kalender i år. Jag kommer inte ens ihåg vilken det är. Men det här är Dermalogicas Sound Sleep Cocoon. Och det här är en sjukt trevlig produkt ifrån Dermalogica. Ni vet att Dermalogica är tvär trevligt märke tycker jag. Och det här är deras nattmask som är... Den är så bra. Alltså verkligen gaulet bra. Inte jättestor 10 ml, men du kan definitivt bilda dig en åsikt om den här produkten. Gud, jag är fortfarande fast här, ja. Oh, yeah! Fuck yeah, you did this. Signing. Nu har jag ju ingen aning om vad vi har på för nummer, eller? 8 var vi på. 9 ligger här under 10. Lipgloss? Mascara? I don't know. De här är lite svåra att känna igenom. Lipgloss ifrån Essence som jag absolut älskar. Det här är deras Extreme Shine Volume Gloss. De är lite plumpande men framförallt jätteglossiga. Jag älskar att Essence finns på fler ställen och handlar numera absolut avgudar Essence. Det här är Coral Glow och jag har ju redan öppnat Essence adventskalendrar på min kanal om ni är sugna på att titta. De har 2 stycken och de är alltid så himla bra. Och det här är ett fullstorligt glas vilket jag verkligen ursäkta mig, tycker om. 10.
än så länge alltså. Den här kalendern kostar alltså 999 kronor. Mycket bra. Och nej, ett nagellack till. Det tycker inte jag är så kul. Oh, vilken fin färg dock. Den här hade matchat sist jag filmade. Då hade jag en lila klänning på mig. Det här är alltså från Mavala. Deras Silicum Nail Color i färgen Portland. Jättegulligt. Jag älskar inte att få nagellacksprodukter i kalendern, för att jag går ju på salong och fixar naglarna. Tycker typ inte att det är så jättekul. Men två nagellack i en skönhetskalender är inte katastrof. Jag tror att många tycker om det, för att jag tror att de flesta av oss fixar naglarna hemma liksom. 11. Vad är det? Det här är någon tubarnarslag. Jag känner det. Jag gillar att gissa innan i mitt huvud. Nu ska vi se. Oj! Aldrig sett innan. Jag känner inte igen. Det här får ett märke som heter Mattis. Glow Aging Wrinkle Correcting Radiance Comfort Cream. Jag gissar att det är en lystergivande dagkräm på 20 ml. Aldrig sett innan. Helt plötsligt så händer det. Det bara kommer upp ett märke. Jag har aldrig... I have never seen it before. Det är första gången det händer. Kul, kul, kul. Ska jag ta in lite här, för nu börjar det bli... Det är så lite crowded in här. 14, var vi på 14? 13, right? 15, 13 är vi på. Burk. I don't know what it is. Orange lock. Åh! Är från Lea Lou, det hade jag aldrig gissat. Det här har vi pratat om tidigare, det här märket i förbifarten. Det här är Lea Lou Save Yourself Super Repair Mask. Och jag har inte testat det här märket. Det är samma tillverkare och ägare som Maria Nila, om jag har förstått det rätt. De tillverkas i alla fall i Maria Nilas fabriker. Och, eller samma fabriker som Maria Nila. Och ska tydligen vara riktigt bra. Jag har testat väldigt, väldigt lite. Nästan ingenting faktiskt från märket. Men jävla gott den luktar. Mm, det här är alltså en nattmask för håret. I like that. I really do. 14, bitches. 14. 14. Full storlek mascara. Jag älskar att få full storlek mascara. Det här är Volume Million Lashes. Och den är från L'Oreal. Det är en bäst säljare. Grymt populär, grymt bra. Har en superhärlig tvåstegad silikonborste som många tycker om. Formulan är också supertrevlig. Så kul med den fullstorlek mascara. Jag kan säga det. Vi är på många fullstorlekar ändå i en 999 kronors kalender. Alltså 999 kronor är väldigt, väldigt mycket pengar. Men det är också ganska... Ja, det är också inte helt ovanligt att det inte är så mycket fullstorlekar. En sprayande slag i den här. Jag tror att det är Mario Badescu. Jag gissar bara, det är säkert inte det. Det är svårt att gissa, men det är en spray. Jag är sånt fucking proffs. Det var det här jag kände igen mig på. Ridges och där. Det här är från Mario Badescu Skincare. Deras facial spray med aloe vera, herbs och rose water. Alla älskar Mario Badescu. Jag tycker att de har en del produkter som är okej. Men min hud har väldigt mycket problem med de eteriska oljorna som Mario Badescu trycker i sina produkter. Med det sagt så tror jag att jättemånga kommer tycka om de här. Det är en bästsäljare av en anledning. Och är alltid med. Förlåt mig. Det är alltid med i någon utsträckning i kalendern. Very nice indeed. Här är ett hårband. Det kan jag lova. Ja, lite utfyllnad ska vi väl ändå ha. Det bjuder vi på. Och det här är som sagt ett svart hårband. Det vet som man inte sätter upp håret med. It is what it is. Nu ska vi se här. Åh nej, jag hoppade över 12:an innan. I'm so sorry. Det var för att jag la upp den långt utav helvete här borta förut. I'm sorry. Vi hoppar in på 12:an nu hörni. Gud alltså, i 12:an så har vi ytterligare från Schwarzkopf alltså. Inte, förlåt, men det är inte en Schwarzkopf adventskalender det här. Det här är i alla fall deras Moisture Kick shampoo, och då vill jag i alla fall ha shampoo och balsam. Jag vill inte ha tre produkter från samma linje liksom, från samma märke. Då hade jag köpt en Schwarzkopf adventskalender. Det vill jag verkligen, det tycker jag inte ett dugg om faktiskt. Även om produkterna i sig är roliga så tycker inte jag att det är så kul. 17. Åh,
Svea. Ifrån The Pen har vi fått deras Svea Frans. Och Svea är en sån här lösögonfrans. För det första använder jag den själv jätte ofta. Det är en otroligt fin frans. Men det är också en perfekt nybörjarfrans. De har ganska mycket längd, men de är lite busiga. Och de är inte jättetäta, vilket gör att de är väldigt enkla att sätta på. Och de passar på de flesta ögonformer och så. Otroligt fin frans. Och ni vet ju att jag älskar Depend. Det är ju livet med Depend. Så I love that for us. Gud alltså, börjar jäspa redan. Lord have mercy, jag har 150 adventskalendrar till att öppna idag. Det gäller bara att gå och hämta en riktig kaffe sen, hörni. Vi är redan på nummer 18. Det är en 1 och en 8 för er som har missuppfattat. Och än så länge så får den här kalendern ett riktigt fint betyg. Det ska bli spännande att se vad de sista erbjuder. Oh! Det här tycker jag är roligt, för jag har precis pratat om de här nyheterna på min... Jag har till och med den här i mitt badrumsskåp nu. Det här är High Smile, det är ett australiensisk tandvårdsmärke kan man säga. De har tandblekning och lite sånt. Och de har tandkrämer med andra smaker än mint. Och det här är Peach Iced Tea. Och jag har den här, jag har testat vaniljen. I tycker att de är riktigt nice. Dock ska jag säga att jag är lite orolig. Det var någon som skrev att de har lite lågt fluorinnehåll. Och det står olika på olika hemsidor. Så jag vet inte om de som är gjorda för svenska marknaden är rätt, förstår ni vad jag menar? Eller om de följer typ de australiensiska råden och så. Oavsett så rekommenderar jag dig att titta på det. Alltså så att ni verkligen får rätt fluorinnehåll. Jag känner att jag får rätt fluorinnehåll ändå. För att jag sköljer munnen ganska ofta med munskölj typ efter varje måltid och så. Och den har ju full, Flux har ju full fluor liksom. Men viktigt att titta på, men jag tycker om det här konceptet. Vi är väldigt många tror jag som inte gillar mint tandkräm. Så jag tror att många skulle tycka om det. Är vi på 19? Det är en Sol de Janeiro Bam Bam Cream. Boop. Alltså jag är för bra på det här spelet. Det här är min favoritlek i hela världen, hörni. Att gissa rätt på saker. Och jag är bäst på det. Jag älskar Sol de Janeiro. Kan vi få någonting annat ifrån Sol de Janeiro förutom Bam Bam Crimson, eller mängden såna här vi har fått genom åren alltså. Men det är ju en helt sjukt god kräm. Och den är så bra och den är så härlig och den luktar så gott. Så jag är inte arg, jag bara, can we have something else? Please. 20. What is it? Åh! Ifrån Holika Holika så har vi fått deras super ceramidkräm. Och det är en 20 ml ansiktskräm med ceramider. Och den här är faktiskt jättetrevlig. Det är inte en absolut favorit. Jag kan inte riktigt säga varför det inte blir det. Men man får ett fint resultat. Mycket lyster, mycket fukt, mycket fett. Älskar ceramider. I like it. Det har bara inte blivit en dunderfavorit, men jag gillar den verkligen. 21. Zing, zing. Ooh! Ifrån L'Oreal har vi också fått en fullstorlek läppstift. Ifrån Glow Paradise-serien, och det här är 906. Om ni såg mig öppna L'Oreal adventskalendern, kolla vilken fin färg, så vet ni ju att jag absolut älskar de här Glow Paradise läppstiften. De är så trevliga för att de är återfuktande, lystergivna, medium pigmenterade. Så de, ja, de är superfina verkligen. I like it a lot. Vi ska se om jag kan ta de här lite närmare, de här stackarna som är kvar. Vi har 22, 23 och 24 kvar. Och om de här kalendern, eller om de här tre luckorna är riktigt bra, det här är en svamp av något slag tror jag, då har vi en riktigt bra kalender för 1000 spänn. Vad är det nu? Ja. Det är Essence of Youthy, alltså deras egna märke, deras svamp. Det här är en sån här satinig svamp. Älskar sminksvampar. Jag har inte testat exakt den här, men det är deras soft makeup sponge. Den tycker jag att vi testar i en sån här testa nytt smink video eller testa smink från kalendern av videor. Här är också något lite större. Hårspray kanske. Setting spray. Jag vet inte. I lucka nummer 23 i alla fall så har vi ljusblå hårprodukt och Björn Axén. Björn Axén Megafix Hairspray. Jag får ett halvt poäng för den gissningen tycker jag. Björn Axén har verkligen dödat det i kalenderspelet i år. Undrar när de ska ha sin egen kalender, för de är med alla kalendrar nu typ. Jag har dock aldrig sett deras Megafix Hairspray super strong. Älskar hårsprayer. We will try that. Och så ska vi se nu då om sista luckan
i 24an. Det stod att det skulle vara doft i den här och vi har inte fått någon doft, så jag tänker gissa att det här är doften. Och då hoppas jag att det är något som jag inte har. Men det här är lucka nummer 24 i 999 kronors kalendern ifrån Nordic Feel. Det är något som jag har använt innan och det är en av mina absoluta favoritparfymer. Det är från Alyssa Ashley och det är deras Amber Musk. Om du är som mig som gillar söta, fluffiga, rika vaniljdofter, då är det här, och myskiga såklart, så är det här vinnaren. Jag har den här där nere, jag har också en mini som jag har här uppe i mitt badrumsskåp. Jag älskar Amber Musken ifrån Alyssa Ashley. Jag, när de här släpptes så gjorde jag ett betalt reklamsamarbete med dem. Efter det har jag använt enormt mycket, den vann mina årsfavoriter. Alltså den här är så god och i fucking full storlek. It sold me, girls och boys och alla andra. Jättefin necessär också, kolla vad fin det är på insidan och så. Och det är också lite så här gummigt på under, så att du inte vet, man kan ställa den du vet och det här förstörs och så. Gillar verkligen eftertanken på de här. Jag gillar verkligen den här adventskalendern. Punkt, jag tycker att det är en fin mix. Det finns definitivt saker man hade kunnat göra lite different, som jag sa med Schwarzkopf-produkterna till exempel. Men generellt, om det är så här de börjar årets adventskalenderperiod med den billigaste är så här bra, då har vi två jävligt trevliga kalendrar framöver. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Titta också på The Grey och The Black Calendar. Och jag tävlar som sagt ut den svarta, dyraste adventskalendern då, som kostar 14,99. Det gör jag också i den videon, så kika definitivt på det. Tack Nordic Feel för att jag fick öppna de här kalendrarna innan ni släppte dem. Jag länkar givetvis alla kalendrarna som planerat nere i min beskrivning. Och så önskar jag er allihopa en fantastisk dag. Tack så mycket!